Jag ska prata med Ted som för andra gången söker Idol. Du kanske har sökt fler än då? Nej, inte andra gången. Och förra gången gick det bra, han gick till slut. Audition åkte ut i Chorus Line-momentet, men det behöver vi inte gå in på nu. Det finns säkert något arkivmaterial, kör det. Okej, okay. Då tar vi fram Ted-klippet. Du är ju väldigt frikostig med saffranet här. Mm. Inte det! Ted, sa jag, Ted. Rulla. That is all I'm breathing for. Just det, så såg det alltså ut när Ted sökte för 2 år sedan. Senast när jag sökte så var jag väl mer fixerad vid en idé att jag skulle söka, att jag skulle komma långt. Nu vet jag vad jag vill hålla på med i livet liksom. Så nu känner jag mig mer redo och jag tror jag fortfarande på det jag gör liksom. Hur bra är du på sjunga? Jag är bra, absolut, väldigt bra. Ska jag utveckla eller? Nej, det var ju bra, det var härligt bara, men här med ett gott självförtroende. Ja, men det måste man ju, annars har man inte här att göra egentligen. Nej, men tjenare! Hej! Det är ju sett förut. Det har vi gjort, det. Ja. Du var med här i Idol 2011. Precis, det var i Lund då ju. Vad fick du inte vidare där, tror du? Jag tror det var nästan ett önskemål att det skulle vara lite mer modern musik. Det kan inte vara så att du saknar lite energi när du kom upp dit i kors. Kan det också lite ha varit. Har du jobbat på det? Ja, det kändes väldigt bra när jag var där uppe. Men jag tror, som du säger, kan det ha varit lite engagemanget i det kanske. Då får du en ny chans idag. Okej, okay, varsågod. Tack. When I walk on by, girls be looking like Jamie's fly. When I into the beat, walking on the street in my new left freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out of control. And it's, oh, oh, girl, look at that body. Oh, oh, girl, look at that body. I work out. When I walk on a spot, this is what I see. Everybody's staring, staring at me. I got a passion in my pants, and I ain't afraid to show it, show it, show it. Ooh, I'm sexy and I know it. Yeah, I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Jag har bara fått mig i livet, kör fram. Det däcker, Ted. Det däcker, Ted. Det däcker. Revansch är ett skönt ord, eller hur va? Oj. Vi har utvecklats, vad spännande. Grymt. Jag älskar din utstrålning. Ja. Verkligen. Tack så mycket. Fortsätt så, man blir lugn och tittar på det, man vill se mer. Vi ses i Stockholm. Ja. Väldigt kul att se. Ha det bra. Duktan va? You sexy thing, sexy thing you. Got on. I believe in miracle. Oftast när det kommer folk som har sökt Idol tidigare och klarat sig okej och åkt ut så brukar de inte ha blivit dugg bättre. Och det var uppfriskande med Ted Paulsson här. Äntligen någon som kommer tillbaka, kör Idol igen, tagit in kritiken och jobbat på sin pryl. Det är så du ska göra, så ja, eller hur? Stort grattis och välkommen till slutaudition. Tack så mycket. Vad var det som hände egentligen? Allting gick exakt som jag såg det framför mig, som jag hoppades på. Det gick lysande. Ooh, I'm sexy and I know it. Ja, man kan lugnt säga att det lyser självförtroende om tänd.